Ja, välkomna till den här första vloggen. Hej, hej. Det här är ett koncept som ni känner till sedan innan. Vi sitter och diskuterar lite. Jo, men det måste ni ha blivit. Men de har ju läst 023. Ja, det har vi kört. Vi sammanfattar veckan lite och lite tankar kring vad vi tycker att ni bör jobba, har jobbat med och vad ni ska göra framöver. Om du har dykt upp frågor eller någonting sånt där, nu har du inte gjort det. Nej, nu var jag väl lite snabb och la ut nu för bara en halvtimme sedan och frågade om ni hade någonting. Men det är lite så här, vi försöker spela in dem i slutet av veckan, det kan bli torsdag eller fredag. Som ni förstår så har ju vi, det är inte bara den här kursen vi jobbar med och vi jobba lite olika också, så det får bli lite när vi har tid. Och nu blev det väl ett sånt att vi hade lite annat att göra på eftermiddagen här, så vi fick köra det ganska fort. Men tänk på det, i slut på veckorna så gör vi inspelningarna, så har ni någonting ni vill att vi tar upp, så hojta till det. Och det kan ju vara att det kommer frågor under tiden som vi väljer att lyfta, eller oklarheter i uppgifter eller vad det nu kan vara. Det enda som egentligen dykt upp är ju lite dels var det lite fel på länken till mailadressen och sen om rapporten skulle vara på svenska eller engelska. Och där kör vi som vi brukar. Det är ju, använd det språk som ni känner er bekväma med. När ni tycker att det funkar. Om vi ska ta uppgiften lite. Själva den här rapporten. Rapporten som ni ska jobba med just nu då. Så har vi ju den. Min mus vill vara med. Här. Och här har vi inte skrivit jättemycket fasta regler kring hur det ska vara. Det finns ju lite ramar liksom med att man ska ha referenser och... Vi använder ju IEEE och jag utgår från att ni är bekväma med det. Ni vet hur man skriver en rapport. Glöm inte att skriva namn på dem kan vi väl säga. Nej, det hade vi lite förra året att på första sidan så inte namnet. För vissa av oss har svårt att läsa på skärm som behöver skriva ut och då är det inget namn på dem så vet man inte. Och då för även om det står i mejlet så står ju inte det när vi skriver ut rapporten. Nej, precis. Så vi har väl inte riktigt sagt, vi har inte satt så många ord ska det vara. Nej. Nu som ni men det är liksom ett par, ni har rätt gott om tid på den här så vi förutsätter ju att ni gör ett liksom gediget arbete. Ja. Tänker säkert en 3-4 sidor per teknik och så några sidor för att jämföra så det hamnar ju på en rapport kring 10-15 sidor. Ja, och även om vi inte tänker att ni ska sätta upp hela de här miljöerna så är det ju ändå så att det skadar inte kanske ha testat lite. Se att det funkar liksom, och man får bekanta sig med det. Ni ska ju ändå rekommendera någonting som ni vill jobba med i resten av kurserna sen. Så att se till att ni tar den tiden att hitta något som ni tycker som ni verkligen vill grotta ner mer i. Ja, man lägger ju liksom en grund för det redan här. Så bara för att den ska vara inne om 2 veckor så ska man absolut inte släcka och slänga ihop något sista dagarna. Det kommer bita er. Ja. Tänk på det så att ni har, och vi förutsätter väl att man, nu hade vi ju föreläsningen om det egentligen den här veckan igår egentligen, vi har väl förutsatt att ni har läst igenom det och påbörjat, men att ni nu lägger kraft på det och har kommit en del i rapporten den här veckan i slut så att ni jobbar vidare på den under nästa vecka. Vi kommer göra om expansionen till, eller den sista uppgiften är del 2. Så att även om ni kan läsa den gamla där så kommer den nog göras om en del. Den skvallrar ju lite om vad det kommer handla om. Och det kan ni säkert begripa själva att vi ska ju använda de här verktygen för att göra vissa saker. Vi kommer ju prata lite andra saker också som kommer komma in i den. Men vi ska byta ut lite grejer där, den är gråmarkerad men... vi hoppas väl kunna göra det ganska så snart. Ja, vi har ganska intensivt nästa vecka med seminarier, andra kursen och föreläsningar. Så att vi hoppas väl kanske nästa vecka, men det är ingenting jag vill lova nu att vi kommer hinna få ut den. För det är egentligen, nej precis, utan den kommer ligga där. Men vill man ha lite hum om den så kan man ju kika på den. Men det är ingenting ni ska börja fundera riktigt redan på nu. Nej. Och vi kommer ju dela upp er i grupper i den uppgiften också. Japp. Det har vi inte riktigt bestämt hur stora än. Men... Nej, men det var väl någonting som kom upp lite förra året. Att man kanske inte skulle ha för stora grupper så att man fick känna på alla delarna i projektet. Och att man splittrade upp det för mycket.
Men vi tar det när vi närmar oss projektdelen. Nej, ett fokus nu närmsta veckan kommer ju ändå vara rapporten såklart. Ja. Vi kommer väl fortsätta med föreläsning nästa vecka också. Ja. Det blir onsdag då antar jag. Precis, det är onsdag. Sen är det nog paus en vecka där när jag har inlämningen av rapporten. Och sen börjar del två då egentligen. Så... Vi har väl inte, som sagt, det har inte varit så mycket fråga här i början. Nej. Det var tyst under föreläsningen också. Ja. Så vi har väl egentligen inte så mycket mer att säga här och nu. Utan det är bara att jobba på med rapporten. Ja, precis. Alltså ni har ju alla instruktioner där. Som är några oklarheter så får ni ställa de frågorna på Slack. Och så antingen så svarar vi eller så tar vi upp det på föreläsningen på onsdag. Så vi får önska en trevlig helg. Tack och hej. Hej, hej.